Jag vill bara lite kort bara säga gratulerar. Jag går på sången på en gång, det är lika bra. Grattis! Tack så mycket. Så vad gör ni nu? Vi nyper oss några gånger, tror jag. Väl utvalda kroppsdelar för att veta om det är sant där, kanske. Vinner alltså av 1997 års rock-SM från Västerbotten, alltså Spencer. Och jag hoppas att ni är så pass sansade så att ni nu kan ta ett steg tillbaka, hänga på gitarrerna så att vi lite, om en liten stund ska få höra er spela vinnarlåten en gång till. Medan Spencer gör det så vill jag ha upp rest alla banden, så alla tvåorna, och då har vi Fudge. Så har vi 5NK. Och så har vi Shorty Crew. Här kommer de, Shorty Crew. Och så någonstans i kulisserna ska vi hitta Duplo. Och så har vi Mimikry, självklart. Alla ska få blommor och diplom. Så näst sist har vi Breather. Och så sist men inte minst, Pool. Och det här är alltså alla de banden som har varit med i detta rock-SM. Jag anser nog att de övriga sju banden får nog anses som tvåor hela bunten. Spencer håller på att göra sig i ordning för att spela sin vinnarlåt en gång till. Men jag måste säga att vi har haft en fruktansvärt trevlig Lucia-vaka här på Berns. Massor musik och god underhållning precis hela natten lång. Det här bandet, som ni hörde tidigare, får alltså ett kontrakt som innebär en fullängd CD, singlar, videor, lanseringar, och de får även spela på... Det här kommer inte alls funka. Så. Kommer alltså också få spela på Rockbjörnen den 23 februari 1998. Och mitt rungande grattis så ger jag över nu scenen till Spencer. Ha det bra. Hej! Tack så mycket. Det var ganska fantastiskt kul att få vara med överhuvudtaget, och att få vinna också var väl ännu mer absurt. Vi kommer att köra vår andra tävlingslåt faktiskt, som vi också har kört här på Rock SM. Something New heter den. Den är nästan lika bra som den andra. Lately they've been trying to map our shopping behavior. It's like everybody's wanting something. If they can't predict it, they'll be fading in riches. Cause everybody's buying all that's new. Gucci shoes or sandals, serious news or scandals. No one knows what finally will be hell. Everyone's concerned about her outer appearance, acting as if they were fresh and new. I'd much rather do whatever I feel like while everybody's doing all that's new. Adventurous vacations, intermittent relations, trying all amusements they can find. But I've got something ties of portion, since it's all that matters in the world. But I've got something that's better than this, something that's genuine and true.
Okej. Okay. Yeah. Ja! Vinnare av Rock SM 1997 blev alltså Spencer. Grattis! Tack så mycket. Känns det lite bra sådär kanske, eller? Det känns väl ganska alldeles utmärkt och så. Jag förstår nästan det. Trodde ni att ni skulle vinna? Sätt och vis. Alltså, vi vet att vi har ett bra koncept och liksom ett bra band sådär. Men det har varit så mycket bra band nu i slutet också att det har gått på ett ut på något sätt. Det beror helt och hållet på vad juryn ville ha. Och idag vill de ha oss. De ville ha er. Ja, inte så trist. Och så blir det skivkontrakt och promotion och hela grejen. Kommer ni bli jättestora? Lika stora som Europe? Ja, kanske det. Hoppas inte vi får ett lika abrupt slut bara som dem. Men börjar av karriären kan vi ta. Grattis än en gång. Jag hoppas verkligen att det går vägen för er. Kul. För oss har det i alla fall gått vägen. För nu är klockan långt över midnatt. Och vi har lyckats med det vi skulle. Vi har hållit oss vakna ända tills det blev Lucia. Så nu ska Henrik och jag säga hej då härifrån Berns. Men det innebär inte att vår Lucia-natt är över. För det bästa återstår. Just det. Det är nämligen så att en och en halv timme framöver så blir det efterlängtad och efterfrågad livemusik från Hultsfred. Med Prodigy, Rammstein, Rage Against the Machine och Wu-Tang Clan. Så, för att det är ju så att vi på Musikbyrån, vi har ju fått så mycket post och e-post för övrigt. Jajamän. Om det här, så att vi gör ju vad våra tittare vill helt enkelt. Så här kommer det. Och allt är guidat av vår kära sensei och mentor Svante Lodén. Så ha det så bra och håll till godo. Hej då! Hej då!